We are speaking of the one of the best players in the world. His quality is in his mind. C'est un garçon qui cherche toujours à s'améliorer. Under hela karriären har jag varit mig själv och jag har gått min egen väg. Okej, får ni hänga med? Och jag var tvungen att vara 10 gånger bättre. Och det var det som också triggade igång med att explodera det. Så bom! Jag kan inte beskriva vilken support han är. Jag får tårar nu också när jag berättar. Och alla som har snackat käkar upp sina egna ord. Vem hade trott att den skitungen från Rosengård skulle slå det svenska nollrekordet? Ibrahimovic från Rosengård med mer än ett mål. Onsdag 8 oktober i Kanal 5.